I flera år så betraktades Sture Bergvall, eller Thomas Quick, som Sveriges värsta seriemördare efter att han erkänt och dömt för 8 mord. Men han friades för alla och fallet beskrivs som vår största rättsskandal i det här landet. Nu kommer Sture Bergvalls egen berättelse. Bara jag vet vem jag är heter den. Där han ger sin syn på hur det kunde gå som det, gick så att säga. Han erkänner mord han inte har begått och så vidare. Vi ska prata om det men också på Stures eget ansvar. Välkommen till oss, Nyhetsmorgon lördag. Tack så mycket. Jag måste börja med att fråga dig, du har ju levt sedan du frigavs ett nytt liv. Du har börjat om på noll kan man väl säga. Du bor uppe i Åre idag tror jag. Ja. Hur är det fria livet? Hur känns det att vara en fri man och hur förflyter dagarna? Det känns naturligtvis väldigt bra. Jag brukar säga att det är inte friheten som är problemet, det är fångenskapen. Mm. Jag lever idag ett väldigt gott liv och har nyfunna vänner och en stor släkt som jag umgås flitigt med. Och jag lever ett väldigt gott liv. Mm. Men känner du att du har blivit väl mottagen och omhändertagen även av liksom allmänheten på något sätt? Eller? Ja, det måste jag säga. Jag lider inte av någon allmänhet utan jag har det bra med. När människor upptäcker, alltså min bok, den här boken är ju väldigt viktig på flera sätt. Det är ju också att sätta olika händelser i mitt liv i ett sammanhang, att berätta. Min bok är ju inte en samling av argument, utan det är en berättelse om mitt liv. Mm. Men jag tänkte på det, nu kommer ju liksom allt upp igen på något sätt. Ditt liv har ju, det har ju vänts ut och in i 25 år på något sätt i medier och annat. Och har du levt lite lugn och ro sedan du frigavs, du har ju skrivit på boken såklart. Men nu kommer allt upp igen. Men du är beredd på det och du vill ge din syn på detta. Jag tänkte på, du har ju hittat på saker genom åren, eller hur? Varför ska vi tro på dig den här gången? Ja, man ska ju tro på mig därför att jag är nykter och idag är jag frisk. Bo Persson på Kulturnyheterna sa att det var en stark och övertygande berättelse. Det gjorde mig väldigt glad. Mm. Jag har inte haft ambition att bevisa någonting, att argumentera, utan jag presenterar min berättelse och det har varit viktigt. Mm. Men jag tänkte om vi backar bandet till början på 90-talet. Du har dömts för bankrån, du hamnar på säte och du har även en dom om sexuella övergrepp med dig sedan långt tidigare, 1969 tror jag det var. Men när du då kommer till säte då i början på 90-talet, vilket skick var Sture Bergvall då? Sture Bergvall var i ett väldigt dåligt skick. Det var en väldigt ensam människa som kom till säte. Och som på säte efterhand fick ett sammanhang, fick kärlek som också gav kärlek till andra på säte på den här väldigt slutna avdelningen. Men det var en väldigt sargad människa som kom till säte. Mm. Och sen så när det blev dags för dig att lämna säte kan vi säga och flytta in i en egen lägenhet så bytte du namn, du tog namnet Thomas Quick men det blev aldrig någon egen lägenhet egentligen utan du började då berätta fruktansvärda saker om din barndom. Du började prata om gamla mord och så som du till och med erkände och så vidare. Varför blev det så? Det är ju flera element i det här naturligtvis. Det handlar om dels om en egendomlig terapiform som handlade om att våldsbrott handlar om att återgestalta sin barndom och så vidare. Och framförallt det och den kraftiga medicineringen med benzodiazepiner, alltså ett narkotikaklassat läkemedel. Och du var ju missbrukare kan vi säga när du var där, absolut. Även när du kom dit. Ja, absolut. Men du har ju beskrivit det här i boken som att du hade ju mer eller mindre fri tillgång då till olika medicament och olika narkotikaklassade preparat. Ja, så var det. Så du kunde alltså knapra i dig i princip hur mycket du ville? Man gjorde ju så på säter att man... För att det inte skulle vara krångligt för mig att få de här benzodiazepinerna, Stesolid, Sanor, Rohypnol och så vidare. Så la man ut i en skrivbordslåda på expeditionen. Och där var det bara alltså att, i praktiken att plocka de här medlen. Jag var under de här åtta Thomas Quick-åren så var jag inte nykter en sekund. Och jag menar verkligen det. Men då tänker jag på, alltså du, på något sätt kände det som att du belönades på något sätt då om du erkände mord så att säga då, eller?
Om du, alltså först var det ju barndomen du började prata om då, och sen kom ju de här erkännandena också då. Ja. Alltså vilka reaktioner fick du så att säga därifrån när du började erkänna mord? Det var ju oerhört positiva reaktioner. Jag kan ju berätta om att första gången vi var till Sundsvall på någon slags vallning, utan något som helst resultat förstås, när vi åkte tillbaka till Säter så stannade överläkaren i rättspsykiatri och hans kollega, så stannade vi på en restaurang i Sundsvall för att fira. Jag fick äta vad jag ville och så avslutades den måltiden med att överläkaren sa, nu måste vi beställa in en varsin cigarr och fira det här. Alltså så. Mm. Och det var väldigt i början. Ni skulle fira då att du hade liksom, att du hade släppt loss demonerna inom dig, ja, så att säga. Ja, absolut. Där... Att jag hade mod att släppa fram de här demonerna. Ja. Men där inne, där sitter hjärtat. Ja. Du visste, eftersom du har friats för de här morden, innerst inne så måste du ha vetat att du inte hade begått de här morden. Det var ju, hur kändes det där inne då? Det var en svår kamp. Efterhand så trodde jag ju själv på att jag hade begått mord. Alltså så stark påverkande var den här terapin. Men däremellan så fick jag ju klara stunder av insikt. Men jag kan inte ha begått det här. Och det var oerhört smärtsamt. Jag berättar ju i boken. Men trodde du själv till slut på att du hade gjort det då? Till slut så trodde jag på det, visst. Och det ledde ju till många självmordsförsök. Många dramatiska händelser på Säter. Kan du säga en avgörande sak som gjorde att du sen till slut insåg att nej, men varför, det här ska ju inte jag göra, jag har ju inte begått de här brotten. Alltså, kan du nämna någon sak så där som blev avgörande i liksom, att det vände på något sätt? I så fall? Ja, den avgörande punkten att det här upphörde, det var ju att det kom en ny cheföverläkare som såg det här narkotikamissbruket och satte stopp på det. När jag blev nykter så upphörde, då dog Thomas Quick och Sture Bergvall vaknade till liv igen. Mm. Men jag antar alltså att, ser du dig själv som ett offer? Det här är också en känslig fråga. Får jag utmåla mig själv som ett offer? Men det är klart att jag i flera avseenden är ett offer för en egendomlig rättspsykiatri. För ett rättsväsende som inte kunde hantera det här. I den bemärkelsen är jag ju ett offer. Jag tänker också då på att när du då erkänner att var du uppåt 40 mord ett tag? 33 tror jag. Ja. Dan Josefsson har gjort en... Ja, men en bit över 30 säger vi då. Och du dömdes sen för 8 av dem och sen friades du då. Ja. Men jag tänker det innebär då att där ute så går det ju eventuellt minst 8 mördare fria helt enkelt. Så är det. Hur känner du? Nu är vi inte säkra på att alla är... Nej, mordoffer. Okej, men då säger vi så här, förmodligen flera mördare går ute här om de lever och fortfarande. Och en del fall är ju preskriberade och kanske till och med alla. Hur känns det? Det här är ju en börda som det ju faktiskt är, som jag får bära till min egen grav. Så är det, jag får ju leva med det här och jag försöker hantera det efter bästa förmåga. Och hur hanterar du det då? Genom att skriva en bok till exempel, genom att vara öppen och ärlig. Det var ju någonting som Hannes Råstam, som var den som kom in i mitt liv och förändrade i grunden, lärde mig. Var öppen och ärlig, det är din enda möjlighet. Mm. Och den ledstjärnan och det rådet har jag försökt följa. Mm. Ja, det får man ju säga när man läser, att det har du verkligen varit. Det känns ju som att du vänder på många stenar i ditt liv. Men jag tänkte ändå på att du sa att du hade fri tillgång till narkotika och du ingick i den här märkliga liksom behandlingsformen och så vidare. Men räcker det som någon slags ursäkt ändå, förstår du, till det beteendet så att säga? Ja, nej. Och det är viktigt. Jag ursäktar mig inte, men jag berättar. Ja. Det är en väsentlig skillnad i det. Mm. Men hur ser du själv på, alltså hur var det då när då Dan Josefsson började nysta i det här och man märker att liksom korthuset börjar falla på något sätt? Hur det måste ha känts naturligtvis som en måste ha känts bra såklart. Ja. Men
till slut gick det som det gick, du sitter här och så vidare. Ja. Men det måste också funnits många, många situationer när du inte riktigt vågade hoppas på att det skulle fortsätta och gå din väg, så att säga. Det tror jag. Det var en vånda inför det första resningsbeslutet. Mm. Det allra starkaste ögonblicket i mitt liv, det är när jag säger som det är till Hannes. Mm. Jag har inte begått de här morden. Det är oerhört, och det ligger en oerhört styrka i de orden. Men Sture, vi visade precis, att jag vet inte om du märkte det, men vi visade bilder när du vallades runt. Ja. Se om vi kan köra dem igen kanske. När du vallas runt på olika brottsplatser. När man ser, du skakar och du håller... Alltså, var du påverkad av narkotika under de tillfällena? Jag berättar ju om det här i boken, alltså hur fruktansvärt illa jag mådde och framförallt hur psykotisk jag var och hur det här, min psykotiska värld tolkades till något annat. Jag kunde alltså se en örn flyga med en vit räv i klorna. Mm. Och så säger jag till Seppo, räven måste vara röd. Och han tolkade som om att jag pekar ut ett gömsle. Så galen var den här världen. Ja, du ser ju bilderna här. Ja, och det är smärtsamma bilder att se. Och det har varit det smärtsamma med att skriva. Att gå in i den där känslan igen. Mm. Att komma ihåg hur det var. Mm. Ja, det är oerhört smärtsamt. Har du till slut bara... De här åtta familjerna då, så att säga. Har du någonting att säga till dem idag? Jag har ju sagt förlåt och jag upprättar gärna mitt förlåt. Ja. Och jag hoppas också att andra så småningom också riktar ett förlåt till de här människorna som blev utsatta. Mm. Idag kan du säga att du förstår vad du har gjort mot dem, så att säga. Absolut. Ja. Så är det. Om du får drömma nu, nu lever du i Åre och nu kommer det vara mycket uppmärksamhet kring den här boken. Men hur önskar du att ditt liv ska få vara i fortsättningen nu då? Jag önskar att det ska få vara precis som det är nu. Jag tänker gå vidare med mitt skrivande och skriva någonting helt annat. Och det är min dröm, och någonstans förstår jag också att jag har en skrivartalang och den ska jag använda mig av.